Det här är paradrätten med Henrik Ståhl. Eller har du kvar ditt artistnamnstål, Henrik? Nej, det är borta. Henrik Ståhl är en stor programledare från min och många andras barndom. Men du är också skådespelare. Nu stjärnpoddare i Somna med Henrik. Mm. Välkommen till paradrätten. Tack, det är en ära. Det är en så stor ära, snälla någon. Jag lärde mig första gången på journalistutbildningen att man ska aldrig intervjua en idol. Men du är ändå här. Är jag en idol? Ja. Alltså på riktigt nu, eller är det här bara så här? Nej, men en barndoms... spel för gallerin. En barndomsidol. Det finns vissa så här som man aldrig trodde man skulle stöta på. Du var ju en sån. Ja, men alltså det blir jag ju jätteglad. Men också tänk man bara att det på något vis säger någonting om... Jag menar, det här känns ju som ett helt annat liv för mig. Det är ju fan 30 år sedan liksom. Ja, det är ju det va. Att det är så himla länge sedan. Alltså det är ju... Människor är ju numera mina... Jag menar som i det här fallet, jag har nu blivit inbjuden till en stor YouTube-profils kanal. En person som var liten när jag började. Ja. Det är ju absurt. Ah. Arbetsgivare idag är liksom födda på 1990-talet. Mm. Och vi börjar också bli gamla, vi 90-talister. Ja, det är jag är född 90 och jag fyller 32 år. Så att jag... Fyller du 32? Ja. Ah. Jag fyller alltså 57, vill jag säga. Det var en kraftig överdrift. Oj, ja, det skulle man... Jag fyller 47 i år. Men du ser jätteung ut fortfarande. Men det är alla fillers. Salve. Det är alla fillers. Mm. Botox. Det är därför du inte kan röra på ansiktet. Mm. Ja, men det har inte börjat ta än. Det kommer ta. Jag tog precis innan. Så det kommer bara svälla. Du får tog här i trapphuset precis. Ja. Om du hör någon som fnissar med öppen skjorta. Det där är Kalle Möller. Mm. Han bor här. Fnissar med öppen skjorta. Hur låter det när man fnissar med öppen skjorta? Så, exakt så som du... Så där låter det. Hej Henrik, välkommen. Hon pratar så mycket. Hon pratar så mycket, så mycket. Men Kalle, har salve också betytt mycket för dig? Ja. Alltså, ja. Titta dig omkring. Alltså, men att föreställa sig, klä ut sig, leva sig in. Alltså, det är ju fan det jag lever för. Herregud, det är därför jag läser böcker, det är därför jag tittar på film. Det är därför jag håller på och sitter här, det är därför jag jobbar med det jag jobbar. Alltså, salve var otroligt grundläggande för den intresseutvecklingen. För när vuxna människor lekte utan att leka på barns villkor. Mm. Utan man bara leker. Och det var utomhus. Och det var Kalmar slott. Och jag har vallfärdat till Kalmar slott. Men jag var också i Kalmar slott, Kalle, och såg det här live. Såg du live? Va? Det har jag kanske har berättat, det minns inte jag. Ja, men jag var där en gång, när det var... När vi sände. Fast man står ju uppe på Kalmar slott. Ja. Det var ju bara så barn där som en horisont av små krigarbarn. Nu försöker du bara sända på. Ja, det finns bild, där. Jag måste lägga in bild här. Jag var där, fast inte på nära håll då. Ni såg det säkert som en prick. Måste lägga in. Men alltså, jag blir typ avundsjuk nu. Alltså, du var också så en liten ung jävul. Men när är du född då? Men jag är född på 51 är jag född. Nej, du är 70 år i år. Det är ju så mycket 71. Botox. Kalle har ju opererat in ett kohjärta som pulsar så långsamt liksom. Så han åldras inte. Nej, jag är född, jag är snart 40. Jag är född 83. Kalle frös ner sig när han var 30 år. Och sen så blev han upptiden här bara här av året. Så otroligt pigg och ändå. Ska du säga? Verkligen, vad är hemligheten? Alla tre. Men han är ju skådis. De har ju andra gener än oss, fotfolket. Fotfolket. Vad är din paradrätt bästa, Henrik? Min paradrätt är en linssoppa. På röda fräscht. Linser. Och vad fräscht. Mm. Älskar du att laga mat? Ja, oh ja. Nej. Nej, jag ljuger. Han avslöjar det här innan att han är inte är intresserad. Jag är inte intresserad av att laga mat. Kolla här, oj, paradet en påse, tygpåse. Trevligt ju. Slippa köpa plastpåse för 7 kronor. Mm. Om man är från Småland kan man köpa den här. Länk här nere. Vi behöver röda linser. Buljong. Sen ska vi ha lite kokosmjölk. Och lite... Det blir så här teatersport. Du vet inte vad jag plockar. Vad mycket. Det var ju toppen. En kondom. En räcker. Och krossade tomater. Ändå. Sen har vi lite salt och peppar. Och så har vi chiliflakes. Oh, feisty. Och vad är det här då? Det här är lime. Oj, och det är bara för att jag tänkte att vi skulle ha visning här sen. Du delegerar och så pratar vi och lagar samtidigt. Okay. Men jag börjar typ känna att jag vill ha glasögon på mig. Jag känner mig lite så här. Får man ta det? Det får man. Hej och välkomna ska ni vara till Henrik Ståhls paradmåltid. Nej, nu kommer han tillbaka. Nej, men du är skådespelare. Ja. Och du kan prata ordentligt. Jag menar att det finns ju många människor som kan. Mm. Men jag vill lyssna när du pratar. Mm. Är inte det fint? Jo, det är fint. Fint av mig. Jag har fått lära mig att prata. Jag har fått gå i lektion. Du pratade inte så här förr. Det är från dörren. Alltså, när jag kom till scenskolan, då pratade jag så här. Det var liksom min... Underbart. Ja.
Sen fick jag träna bort det. För att man måste ju kunna vara liksom varierad. Men jag gillar inte, jag tycker inte om när folk tränar bort sina dialekter. Nej, men jag kan ju ta tillbaka det direkt. Oh, vad är du, finlandssvensk? Jag trillade ner i det där kaninhålet. Jo. Får jag koka dem här, va? Nej. Då ska vi koka dem. Du hör att de är torra när du skakar. Ja. Så det är inte potetra liksom. Nej, men gud, ska jag... Jag kan ingenting om linser, men är det inte så lite att det finns något Clara Henryskt över linser? Vad är det? Det vill säga att linser är väldigt giftigt. Jo, man måste skölja dem. Jaha, att det är kassava från Robinsonen, eller? Nej! Man blötlägger dem eller kokar dem, och sen torkar man dem och sen kokar man dem igen. Nej, det är de här gamla gröna linserna. Ja, ja. Nej, men alltså, det här, vi bara sköljer dem och så kokar vi dem. Och sen så äter vi den och så dör vi. Så här lagar en riktig människa mat. Mm. Och det sprätter överallt då. Det här, så nu blir det riktigt, riktigt enkelt efter att vi har gjort det så här. Vi ska ha en kastrull, är det den här? Det är där läckrosetten där, ja. Då kan du sen när du har sköljt dem, kan du hälla i dem i den. Det finns en rolig lek som heter Dagens boktips. Okay. Och den här hittar jag en kompis på i gymnasiet. Dagens boktips. Ja, den ena säger dagens boktips. Och då ska den andra personen säga det första som dyker upp i huvudet. Och det får inte vara så här hattens små morötter liksom. Så det är uttänkt. Mm. Utan det måste vara det första. Okay. Så man ska säga det första man som bara dyker upp. Och sen ska man säga av. Och sen ska man göra samma process fast med författarnamn. Om du säger dagens boktips ska du få ett exempel då. Dagens boktips. Man hatar präster av Ölmannen. Till exempel. Ah, jävlar. Som en mundiaré typ. Ja, det är mundiaré. Så det där har jag gjort i 20 år. Får jag testa då? Mm. Dagens boktips. Det är den skrattande renen av Lampson. Ja, men för nu tänkte du ut på Lampson. Nu var du för jag såg lampan och renen. Ja, exakt. Det värsta man vill säga, man vill ju säga satans kuk. Förlåt, men det vill man ju säga. Ja. Men det får man inte säga då. Nej. Då säger man, kan du heta erbarmliga kvarnan av Esther Williams? Jävlar, kan inte Kalle få testa? Dagens boktips. Glasögonen vänder sig mitt upp i ändalykten på den här ramen. På vilken det står faktiskt två fina mimosor. Men nu resonerar du. Jag ska visa. Kolla här. Dagens boktips. Pappa av häst. Okej, jag frågar igen då. Dagens boktips. Fönsterputs av... Nej, vad svårt! Nu börjar jag fatta. Okej, igen. Dagens boktips. Fruktansvärd. Men man har såna ord som man hakar upp sig på. För mig är det Esther Williams. Hon kommer alltid tillbaka. Hon har skrivit så många böcker. Faniga kompisen av Ed Barmliga tutten. Och kolla här, rött och vitt som Danmark. I ett strål. Så ska vi ha i buljongtärningar. Ja. Två stycken. Så jävla oromantiskt. Ja, och så ner med det. Pluff! Så. Det är verkligen så här går emot vad kocka säger. Bara, låt det bryna länge i oljan. Hallå? Vet du vad som har hänt? Nej. Titta på ljuset. Ljus har kommit in i Gamla stan och det har bara hänt en gång tidigare på Radio historia. Och vad när händer det? När Henrik står det här. Du upplyste den heliga ljuset. Titta! Åh, kolla! Ställ dig i ljuset, Henrik står. Åh, den här! Titta! Våren är här. Och lyser frid på jorden. Solen är här. Henrik Ståhl strålar sig glöden med Sofia. Henrik Ståhl är solguden Ra, Kalle. Fan vad ljus det blev. Dagens motivs. Man heter Pitt av Pupp. Jag älsk. Men alltså nu blir det ju så snuskigt. Jag vet inte om man får prata så här i den här på din kanal. Man heter Pitt. Jag ser bokböckerna framför mig när du säger det. Jag heter Pitt. Putt. Författarnamnet. Åh, Henrik Ståhl. Det är så kul att du finns. Kalle. Dagens boktips. Suddgummi av... Nej, jag kan inte. Dagens boktips. Ja, jag vill inte att du är dum, sa han som skrev boken. Ja! Ja! Dagens boktips. Pinan med mig av en annan författare. Det är så bra. Jag fattar det hela samman med Henrik. Du har ju att det är så lätt för dig. Ja. Din mun bara går så här. Kalle, vet du premissen med Somna med Henrik? Nej, inte riktigt förklara. Henrik, förklara. Somna med Henrik är en podcast som
som du ska somna till. Det finns, ja. Nej, men jag, det här är ju inövat för mig. Ja, precis. Ja. Men nej, jag pratar precis på gränsen mellan intressant och ointressant tills du somnar helt enkelt. Så att du kan bli jätteunderhållen av somna med Henrik. Men det kan också vara fullständigt bara vagga dig till sömns. Ja, för det är inte så spännande att du vill tvinga dig när sömntåget kommer och hålla dig vaken. Tanken är väl att jag ska vara som en kompis som sover över hos en. Och bara prata tills man somnar. Det är ju, minns ni det? Det är ju liksom den allra mest rogivande sömnen på något sätt. Ja, jag var nog den kompisen som pratade. Ja, alltså. Och jag hade ju en kompis som heter Björn som var sån. Och det var magiskt liksom. Ja. Och somna med honom. Han var så jäkla trygg. Och det var ju, han pratade ofta om så här, inte så här, du känner dig lugn. Utan nej, inte mindfulness. Nej, absolut inte. Nej. Utan det var ju så här, fan då sa ju han då, jag blir så jävla förbannad på han. Du, att han pratade precis som vanligt. Liksom. Men det var någonting i hans persona som gjorde att jag kände att nu är det okej. Okay, liksom. I'm letting go. Ja. Så det är tanken med somna med Henrik. Kan du ge oss en liten, bara en liten snutt? Hej och välkommen till Somna med Henrik. Din invasiva intelligentsia, ditt förlåtande förkläde i natten. Det är jag som är Henrik, och det är du som är somna. Och det är som det är, det som händer, händer. Och just nu finns ingenting som vi kan göra åt det. Nu börjar vi. Sluta, Kalle. Eller så ska jag bara prata för mig själv. Ibland blir det otroligt personligt. Ibland säger jag saker som jag kanske inte alls borde berätta om mig själv, som till exempel att jag i flera veckor nu har djupstuderat både Kalle och Sofia på... Gud vad skönt, fortsätt. Men man känner sig att du är med, man känner sig inte ensam. Nej, men och också lite sådär som man... Jag kan identifiera hos barn ibland som är med i sammanhang och så är de lite halvt off fast de är närvarande. Mm. Så kände jag mig. Alltså du vet, som gillar att somna mitt i hallabaloet på något vis. Och det har jag haft så svårt att identifiera som vuxen, men det här kändes ju lite så. Mm. Det är fullständigt överraskning för mig att det här fungerade. Det var ju inte det här jag hade tänkt mig när jag gick och utbildade mig. Liksom. Nej. Men alltså det... Men du har en godmodig, om man får säga så, röst som låter energifylld, men den har ju inget hett, den är både också lugn liksom. Mm. Ja, kanske är det så. Det är så bra röst, jag säger det igen. Vad skriver folk till dig? Har du så här botat någons sömnproblem och så? Ja, det vet jag inte, men jag får mycket brev att jag brev och som på salvestid liksom. Ja, jag säger ofta brev. Folk reagerar väldigt starkt på det där. Brev, får du verkligen brev? Men jag kallar det mail för brev, men det kanske är fel. Det är jättefint, fortsätt med det. Snälla. Jag får jättemycket DMs. Nej, och brev. Mail. Dagens brev. Ja. Där folk säger att de aldrig har kunnat sova och nu kan jag det. Nu kan de det. Mm. Gud, vilken bekräftelse. Henrik, ja? Vilken teaterskola gick du på? Göteborg. Var det kul? Nej. Det var tufft. Det var väldigt tufft för mig. Jag var ju bara 19 år när jag kom in. Och jag var för ungt liksom. De andra var ju 23-årsåldern och hade ju bott hemifrån länge och hade liksom börjat skaffa sig politiska ideologier och sånt. Jag visste ju ingenting. Jag hade ju bara spelat revy och ville bli känd typ. Så det var men svårt. Men gud, är det jag eller? Nej. Ja, nej men... Och vilken puré verkligen. Åh gud, vad värmande mat. Mer lime. Ta typ lika mycket till, tror jag. Okay. Syra, det är så gott med syra när man har något gräddigt som kör lite till då. Tror att jag vet vad jag pratar om typ. Jättebra. Ja. There you go. Oh, look at that. Sen tycker inte jag om när den står still för länge. Då blir den så här lite så kompakt. Det gillar inte jag. Nej, så vi ska ha den här. Ska vi röra om lite grann? Ja. Vad hände med din revy och gubbar-persona när du började på scenskolan? Och du inte hade politiska ideologier? Det var ju verkligen så att folk sa i min klass att när jag frågade, varför vill du bli skådis? Frågade jag. Och då sa Ola Rapace. Tänk vad ung du sa. Han så här, nu i första hand vill jag bli politiker, men jag kan inte med det här med politik, så då valde jag vill jag bli konstnär, men jag kan inte måla, så därför vill jag bli skådis. Alltså typ, där var de. Du gick ni i samma klass? Ja. Det var inte han som sa det, vill jag säga. Det är bara men det blir bättre historia. Ja, bättre jag fattar. Historia. Det var en Ola Rapace-liknande person. Ja, jag hade aldrig bott hemifrån. Jag var jätteblyg och jag
kom från Dalarna. Jag drack ingenting. Jag var rädd för att bli full. Och alla var ju fulla hela tiden. Ja, knarkade ja. Säkert. Ja, ja. Det var, det vet jag inte. Men det var, jag hade ingen sådana koll. Sådana som vi ser ju inte sånt. Nej, men jag minns ju att, de var, att det var så här ena ögat. Alltså, den totala så här busfyllan. Jag var ju väldigt sen med den. Så jag hamnade utanför där i början. Det var svårt och tufft att assimileras. Jobbigt också efter, jag vet inte om du har tänkt så, men efter skoltiden är slut, den vanliga skoltiden. Mm. Då tänker man ju inte att någon kan bli mobbad eller utanför. Nej. Men varför skulle de inte kunna det egentligen? Nej, det kan ju hända när som helst i livet. Visst. Men det, jag ska säga, det var inte så. Jag var ju mobbad i högstadiet och låg mellanstadiet. Så det var jag ju rädd för när jag började se skolan att det skulle bli så. Men det, så blev det ju inte. Men däremot är det ju en väldigt hård miljö. Liksom. Andra som jag har pratat med som inte har gått sen skolan säger ju att det var fantastiskt. Och jag träffade vänner för livet och så. Det var tufft för mig. Och jag var på väg att hoppa av för jag tänkte det här är inte för mig. Och så. Men sen hade jag ett möte någon gång år 2,5 som... En av mina lärare som sa att du kommer ångra ihjäl dig om du inte gör ditt bästa av den här utbildningen. För jag var ju bara rädd och förvirrad hela tiden. Och då, jag minns jag satt och böla och hon visade mig inget medlidande, för det gör man inte. När någon gråter, då låter man den personen gråta färdigt. Bara. Mm. Jag menar, så många minnen jag har av att någon sitter på mitten av golvet i ett svart rum och gråter över sin otillräcklighet och vi andra står så här runt. Och vänta på att han ska bli klar. Nej, men det är fan ångest alltså. Och den delen av... Jag hatar den med teatern. Förlåt men vadå? Men jag hatar den inställningen vi har till känslor och lidande och sånt. Så det finns i teatern överallt. Det känns ju väldigt dubbelt för teater. Det känns ju som teater handlar om att du ska vara ditt riktiga jag och att det ska uppmuntras du. Fast du får inte ta med dig dina egna känslor in. Och det kan jag förstå på ett sätt liksom. Nej. Jag minns just det där. Jag minns en klasskamrat som bara plötsligt bara brister. För det är bara för mycket för honom när han ska gestalta den här figuren. Och vi alla bara sitter runt omkring. Och jag sa efteråt att jag ville rusa fram. Och då säger någon till mig att aldrig, du vet, aldrig trösta eller så. För att det är hans process. Han måste arbeta sig igenom den. Och jag menar, fine, jag fattar det. Men det är ändå helt jävla sjukt. Teatern har det där som ett spöke som ligger... Det handlar också om att bli härdad då, att han ska bli härdad lite, eller? Nej, men att på något vis det är dalteri att hålla på och hjälpa varandra, liksom. Det här var på 90-talet, det kanske är annorlunda idag. Kalle, vad tänker du när du hör detta? Det finns också ju... Något ganska uppenbart i... Ja, men först det här gestaltningen som det allra högsta. Att jag är aldrig intressant. Och det är ju väldigt svårt för en medial ungdom idag att förstå vad skådespeleri är. Särskilt när vem som helst är skådis. Så det blir en diskrepans där också. Alltså att vara skådespelare, tror jag till och med den traditionella kåren, definieras som de som arbetar med skådespeleri. Men du behöver ju inte kunna något om skådespeleri. Nej. Så att den kan ju du förstå säkert också. Men det finns ju en baksida som i just det du berättar. Att så här, men det går till överdrift. Man bara, vi måste kunna vara människor samtidigt. Vad är det för logik att man ska ta sig igenom sin process själv? Var någonstans övrigt i livet är det svårt att gå till? Nej, aldrig. Aldrig? Nej. Om Sofia sitter och gråter här för att paradrätten måste ställas in. Då får jag väl step up. Ja, istället för att säga det här är hennes här är process. Hon måste gå igenom den. Arbet, nej. Hon måste få känna det. Det här är men jag livet. Tycker att det där är väldigt intressant. Och jag undrar om det har att göra med någon form av när gammal skådespelare har i alla tider sett som liksom samhällets absoluta bottenskrap. Mm. Och sen liksom med Stanislavska revolutionen så liksom fick skådespeleri och genom filmen och kändiskapet och stjärnan en helt annan status. Och då har man liksom försökte liksom tvärvända så att det liksom är något statusfyllt på istället. För att det har en sån mörk historia statusmässigt. Ja, det är nog mycket i det. Och jag tycker det måste vara någonting som gör att det är så jävla analt. Heter det här Bryta taffen? Skriv en kommentar, för jag vet faktiskt inte. Det här är alltså Henrik Ståhls paradrätt. Mm. Vad kallas den här? Nej, jag brukar mest säga bara linsoppa, för det är vad det är. Jag gör det så rätt, tycker jag. Den är ju väldigt matig, man blir mätt på den. Och man ser ung ut, titta här på Henrik. Vad sa du, 47? Fyller 47, så jag är inte det än. Botoxet har verkligen börjat verka nu. Därmed fick jag lära mig om någon modell någon gång. Jag vet inte om den personen var modell. För det var på någon krog i Visby i början av 2000-talet. Som sa, jag är modell, vill du ha ett fotoknep? Och jag sa, okej! Okay. Ja. Och då så sa den personen att man skulle blåsa ut genom läpparna så här.
när bilden tas. Alltså så man, om man har hela tiden en viss luftström, då får man lite tjockare läppar. Jag gör detta på Insta. Kolla här. Alltså så här. Aj, aj, aj. Det var jag som tipsade dig, minns du? Det var det du, var du? Ja. Du var 13 år då, eller vad var det? Precis, barnmodell. Mm, intressant. Heroin i ådrorna. Fan, gjorde du på Hirschenkeller? På... Nej, men det var ju just mitt stamhak den sommaren. Salvesommaren. Och då har den börjat. Fan, förlåt, fan vad gott det var. Det var jättebra. Nej, men... det här att du pushar mig och har i mer lime. Mm. That's the shit. Det har min pappa lärt mig. Syra i mat är... Riktigt bra. Det var jättegott, Henrik. Mm. Fan vad gott. Och gott med chiliflakes. Mm. Du gjorde väldigt rikligt med chiliflakes. Mm. Och det tyckte jag, det var järvt och härligt, men det var inte så starkt. Nej. Mm. Jag brukar försöka hålla mig till liksom, jag är annars väldigt dålig på att provsmaka grejer. Jag känner alltid så, jag vet inte hur ska jag det vara. Jag tror du behöver mer självförtroende i matlagningen. Tror det. För det här är ju jättegott. Mm. Och roligt att du bara slänger in det i en kall le crochette. Så bara låter man det stå när man ligger och mediterar här nere på golvet. Mm. Det är så lätt, man behöver inte tänka på. Nej. Jättegott. Brinner det och sådär. Ja, men det är annars tankar som far genom huvudet. Verkligen, ofta där. Brinner det. Så tänker jag ofta. Jag kom på en fråga. Mm. Nu vill inte ta ner den här stämningen nu, men... Du sa att du var mobbad på mellanstadiet och högstadiet. Mm. Vad händer då när man som äldre sen går in igen? Kanske inte bara en utbildningssituation, men en ny situation där man är i en del av en grupp. Vad är din känsla när du går in i en sån? Numera så har jag ganska bra självkänsla. Mm. Jag mår ganska bra när jag går in i grupper. Men det är en bra fråga, för jag vet inte. Det kan ju också bero på att jag väljer sammanhang där jag känner att jag har kontroll. Liksom. En sån här situation skulle ju kunna kännas obekväm till exempel. Därför att här, nu sitter jag här och du är etablerad och har en plattform. Och är liksom, ja, men min lilla mobbarkille skulle kunna läsa in det. Mm. Och göra det besvärligt för mig. Och då skulle jag känna att jag är liten och ful och du är fin och populär. Liksom. För det är ju de uppdelningarna man gör. Jag sen. Fattar. Mm. De snygga och populära och så jag, tönten. Liksom. Mm. Och det sitter ju kvar. Som det finns ju hos mig. Och också när man som jag då håller på mycket med sociala medier så blir det ju ännu tydligare. Det är ju en stor skolgård hela det. Liksom. Det är ju en skolgård och också en jämförelseplats. Liksom. Men du nämnde inte gymnasiet när du sa. Nej, gymnasiet var paradis. Tänk då sista dagen i nian. Första dagen i gymnasiet. Mm. Jag började en ny klass i gymnasiet och hamnade på så här estetisk praktisk. Liksom. Ah. Men var du rädd första dagen? Mm. Skräckslagen. Var du glad sista dagen i nian att det var slut? Mm. Jag gjorde så här åt Svärdsjökyrkan när jag drog därifrån, för jag tänkte aldrig mer. Nej, men gud. Det kom fram någon från min klass där. Ja, vi ses väl någon gång då, Henke. Ja, då. Så jag satte mig. Så minns jag satt i baksätet på bilen och pekade fingret åt kyrkan. Det var inte kyrkans fel, det var bara att det fick bli en symbol för den här byn. Och liksom alla var så snälla och lät mig vara. Liksom. Mm. Och sen träffade jag kompisar, på riktiga kompisar. Och sen var det ju bara paradis. Tänk på hemskt och bara, de lät mig vara. Att det är en så här aktiv grej för dig. Jag hade basker på mig, det fick jag inte ha. Det blev ju våld i högstadiet. Liksom. Mm. Men på gymnasiet var det ingen som... Snygg möst sa. Oh my god. Usch, vad hemskt. Alltså fy fan vad hemskt. Barn alltså. Mm. Ja. Onda små barn. Jag vet, på högstadiet, jag kunde ju hänga med alla. Jag hade så här frikort, det var så skönt. Åh, gud vad skönt. För då hade jag lite ryggen fri, för jag var en teatertjej. Men jag spelade också fotboll. Jag hade också kvar den, så jag var lite kameleon. Alltså jag har alltid varit kameleon liksom. Men har det varit ett besvär för dig? Mm. Att du måste upprätthålla roller liksom? Nej. Att fan vad jobbigt, nu måste jag svida om till fotbollstjejen. Det var något, alltså man kunde känna mig lite falsk ibland när jag märkte så här hur det var skitsnack och så. Mm. Och då, jag hörde ju allt, för jag var ju i alla grupper. Vill aldrig riktigt välja sida och så. Så här. Äkta ryggradslös. Eller kompis med alla, man kan ju se det på olika sätt. Så jag har ju också vänner som hade det så. Ja. Mitt intryck är att de har gått genom de här ganska jobbiga åren, känsliga åren. Ja. Relativt oskadade. Liksom. Det känner jag igen faktiskt. Jag var ju så här låtsas deppig, för jag ville vara emo, jag ville vara poppare, jag hade färgat håret svart och så. Men jag var ju så jävla glad. Det passade inte mig liksom. Det är gulligt. Ja. Men jag vet ju att bara folk i från mitt område har det funnits människor som blivit mobbade.
Och där kan jag ju ibland ha varit, säkert varit delaktig i det, att vara den andra gruppen. Inte att aktivt säga något fult till någon, utan bara att man finns med i en grupp där den personen inte är med. Mm. Det där är ju något mänskligt. Om det kan vara någon tröst så är det ju inte dem man minns. Man minns ju dem som gjorde skiten. Ja. Kalle, kom in i bild. Jag känner energier från dig, Kalle. Du ser så skör ut just nu. Nej, men jag blev så berörd av det här samtalet. Alltså, mobbning i skolan är inte lätt att höra om. Nej. Men vet du vad jag tänkte på när jag hörde dig berätta? Vem du identifierar dig som i högstadiet. Alltså vem man är. Och då, till man, då kan man inte ens umgås med de andra. Nej. Det intressanta som jag gissar att du måste ha upplevt med den vuxenhetens makt i rövring. Mm. Är att titta på mig. Alltså som vuxen kan man ju träffa de coola. Förstår du vad jag menar? Ja. Och man tror fortfarande men att man definieras med... med den där lilla, töntiga, mobbade personen. Men det är ingen som vet när man är vuxen. Nej. Och det är så befriande. Ja. Man kan liksom boff, borta. Ja. Och så hittar man på. Och så fake it till you make it, får jag smaka. Ja, om jag hade bott kvar. Gott. Mm. Men gud vad gott. Det är som lite barnmat. Ja. Men han, Henrik sa det innan att han gillar inte... Eller inte tuggmotstånd. Du vill bara få ett, någonting i magen liksom. Ja. Det är inget tuggmotstånd, men, nej, jag vill men bara det är ju ska smak. Kännas. Och det, jag tyckte det är gott. God tomatsmak, god kokosmak. Jättefin, jättefin skillnad mellan umami, alltså sälta och rund. Umami vet jag inte kalla mig. Nej, umami. Umami. Jag tror att om jag hade bott kvar i den lilla byn där jag växte upp, då hade det varit likadant. Jag hade nog kunnat söka mig en plats där jag inte blev spöad varje dag kanske. Men att jag tror att jag helt klart hade varit samma liksom, person. Ah. Det finns någonting i det här att flytta som tror jag är hela grejen för många. Att byta värld. För ibland när jag... Ja, det händer ju ibland att jag får små så här, återblickar i hur det är. Det var, jag gjorde någon kampanj på Facebook, det var några år sedan. Så var det ju en av de här gamla snubbarna som... var inne och häcklade under liksom. Nej. Mm, som att jävla miffo liksom. Att det fortfarande är kvar och det går ju lika mycket in då nu som det gjorde. Det är nog det enda jag kan tänka att jag har missat i livet, att flytta från min hemstad. Är det här din hemstad? Ja, jag har aldrig gjort det. Och det har jag tänkt så här, för det skulle ha varit en hjälp. Nu har jag gjort, liksom haft andra vägar, så jag förstår det också symbolik. Ditt yrkesval är väl en flytt från en liten din flytt. Bakgrund? Är det mobbning i ditt förflutna också? Ja. Liksom, alltså, inget allvarligt, men ändå... Jo, men det ska man ändå säga. Det handlar om makt, tror jag, är centrala. Alltså, vad man är underläge, vad man är neutral eller vad man är överläge. Ja. Och jag var kanske inte... Ja, kan definiera mig av mobbing som helst, men upp väldigt tydligt i underläge. Jag har en liten sak för att rappa upp det här. Och vi rappar! Right. Och vi rappar! Vad har du suttit och pysslat med den runda knullfotöljen där borta? Nej, men alltså, gud, vilka upplevelser jag fick idag. Först... en världens bästa resetta, stänga av tankeverksamhet hjärnan. Dagens bokstips. Petting är häst av min mammas pappa. Exakt. Det är roligt att få en helt annan dialekt och jag tror att det är helt... Petting är häst. Jätteintressant verk. Nej, men det är väldigt kul. Vi fick sömnen och allting. Nej, men så jag Bentley, man kan väl säga att jag har suttit och pysslat lite och försökt. Och jag lyssnar lite med halva örat, men det går ju in mycket, va? Så att jag vill ge dig en liten en porträtt. Sen gillar jag ju män och du är en väldigt vacker man. En sömngud. Men gud vad cool är du till dig. Nej men vad fan vad fint. Vad är det här? Dagens boktips. Godnatt önskar Kalle. Men alltså fan, oj! Man kom hit med det. Åh vad fint Kalle. Gud vad fint. Så där vacker har jag aldrig varit. Jo. Du har liksom fått till frisyren verkligen. Alltså det är det finaste jag fått. Men sluta. Vad kul att du kom hit. Tack Henrik för att du kom. Tack så mycket för att jag fick komma. Du är en underbar person. Ja, och gud vad du har gett oss nycklar. Och jag gillar ju att duktiga skådisar som också älskar skådespeleriet kan ifrågasätta skådespelare. Ja. För det är komplicerat. Ja, det är komplicerat. Och tack för att ni kollade. Tack så mycket. Ha det så bra. Hej då. Då är en dagens boktips. Jag vill inte att ni ska stänga av YouTube av YouTube själva. Ja, se mig. Ah, vi jobbar vidare. Hej då. Hej då. Hej då. Pinan med mig av en annan författare.